11.43. Ange ett tal som är större än 2,1 och mindre än 2,2. Okej. Vi har 2,1 där. 2,1. Och vi har 2,2 där. Så mindre än den. Det är mellan där. Så om jag har den. Jag har den kvar. Så skriver jag här. Så har ni redan några i alla fall. Ni har 2,11 till 2,19. Om ni sätter in nolla där. Då blir det 20, mellan 10 och 20 ni pratar om. Men om ni pratar om 100 och 200 så har ni massor att välja. Så kom ihåg det. Stanna inte där. Ni kan sätta in nolla till båda. Eller till en av dem. Men i det här fallet det är båda. En nolla först. Om det inte går så sätter in två nollor. Hoppas att det går då. Men om det inte går så ni kan sätta in fortfarande tre nollor istället. Så har vi jättemånga att välja. Så det svaret på den här frågan är väldigt, väldigt, väldigt många. Oändligt många svar. Så jag hoppas att ni förstår tanken på den här.